Du har varit här tidigt i morse för att träna på en speciell sak. Berätta för dem där hemma, vad är det du har tränat på? Ja, jag var här 2 timmar innan allt började för att öva på hästen upp och ner med klackar. Och hur gick det nu då? Ja, men det gick bra tycker jag. Jag kom upp och jag kom ner i alla fall, det är väl det viktigaste. Absolut. Du, jag vet att du har väldigt hög press på dig själv, du är lite perfektionist. Är det någonting som du tycker att du behöver slipa på till Simon? Men jag tänker lite mer conference, det här första gången. För publik då. Och sen så tänker jag att vila rösten ännu mer innan så att den håller ännu bättre. Det där med självförtroende, hur ligger det till med det? Just nu känns det bra, alltså det är verkligen upp och ner. Jag är väldigt känslostyrd, men just nu känns det jättebra och jag är jättetaggad på att komma tillbaka och köra igen. Jag vill inte ens gå och lägga mig, jag vill bara att det ska vara nu. Om du ska vila rösten så hoppas jag att du går och lägger dig och får lite sömn i alla fall. Just det glömde jag. Jag glömmer det väldigt snabbt att jag ska ta det lugnt med rösten, men nu ska jag skriva ner det sen efter. Och du, det här med att inte prata så mycket, du gillar att prata, hur har det gått? Men alltså det går väl, så här, för att vara jag så går det väldigt bra, för att jag pratar extremt mycket. Jag har ju fortfarande pratat, men inte så mycket som jag brukar.